Ja, alltså dating har ju verkligen utvecklats den senaste tiden här. Från de här små kontaktannonserna i tidningen till det är nätdating och det är appar och det är allt möjligt. Och jag har ju träffat den här tjejen som hittade en unik variant. Matilda Hammarström, hon satte upp affischer för På jakt efter kärleken. Nej, men här kommer nog Matilda, va? Hej! Hej, Mia. Matilda. Trevligt att träffa dig. Jag känner igen dig från bilden här. Ja, vilken alltså, tur. Kanske inte så mycket den, men, men den här. Nej, jag är inte så bra på att rita. Nu måste du berätta, vad är det här för någonting för dem som inte vet? Det var ett tips jag fick av en 10-årig tjej när jag var i 20-årsåldern. Och var singel då, var helt ofattbart för henne. Så att, då gav hon mig det tipset att om jag ritar en bild och sätter upp på stan så kanske det fanns någon som tycker jag var söt. Ja, det var ju ett väldigt rart tips. Ja. Så var ju mamma med där då, så att då lovade jag henne att var jag singel när jag fyllde 30 så skulle jag sätta upp den där lappen. Okej, okay, så du gjorde du helt enkelt en liten kombination här? Ja. Jag tänkte att ska jag ändå sätta upp någon lapp så kan jag vara lite seriös också. Det blir många överallt liksom, över hela stan eller? Ja, alltså jag valde väl ut ställen där det rör sig lite män kanske. Mm. Så sportbutiker, gymmen, pubbar, polisen fick en lapp. Men du, vad jag förstår nu så har du inte riktigt hittat drömprinsen än. Nej. Nej. Och då är det så att jag har faktiskt en liten överraskning till dig. Jaha. Mm. Du ska få träffa två stycken kärleksmäklare. Jaha. Vi ska alltså få lite proffshjälp med det här. Ja, det kan jag behöva. Det blir väl bra? Ja, det blir jättebra. Vi sticker på en gång. Ja, okej. Okay. Ja. Dina kärleksmäklare. Lycka till nu. Ja, tack så mycket. Hej. Spännande. Hallå, hallå. Hej. Hej. Jeanette. Matilda. Hej. Så vi tänkte vi skulle hjälpa dig att hitta din perfekta match här. Ja, det behöver jag. Ja. Jag tycker vi kör igång direkt. Yes. Har du dejtat mycket under den här tiden som du har varit singel? Jag ska väl inte säga mycket, men jag har ju varit på dejter. Det har jag varit. Spännande. Undra hur det går. Tycker du att du har ett högt tempo i livet? Är det action? Sen undrar man ju, är de själva gifta eller de här experterna? Eller har de en partner i alla fall? Vad är det du attraheras av hos en man? Man måste såklart vara fysiskt attraherad av honom, men om han ska vara mörkhårig eller blond eller gråhårig, det har jag ingen. Det spelar ingen roll. Nej, det spelar ingen roll. Ja, däremot så är det väl kanske ganska viktigt att han har ett jobb. Ja. Tack så mycket då, Matilda. Tack själv. Hej då. Hallå. Hej. Hej. Hur gick det? Jo, men det har gått bra. Spännande ska det bli. Åh, vad spännande. Ja. Se om det är någon som hittar dig nu då. Mm. Ja, jag hoppas verkligen på det och fortsättning följer. Mm. Ja, fortsättning följer. Välkommen hit, Matilda. Tack. Också relationsexperten och KBT-terapeut Jacqueline Jo. Tack. Trodde du att din annons skulle få sånt här genomslag med tanke på att det har synts ganska mycket överallt den här annonsen? Ja, nej, verkligen inte. Det blev ju jättestort allting. Jag satte upp lite lappar på stan och så sitter jag här nu, det trodde jag inte. Mm. Vilken annons? Ja, det blev ingen, det blev både tidningsannonser och TV-annons på en gång. Ja, det blev stort. Men de som skulle höra av sig eller det du ville med annonsen, det har inte blivit än? Nej. Men några har hört av sig, eller? Ja, ja, visst. Vad fick du för svar? Hur många? Kanske 140-150 svar. Det är sant? Ja. Det. Men av de 140-150 så var det ingen som... Nej, nej, inte. Det är många som har bara skickat ett väldigt kort svar. Så att då har inte jag svarat tillbaka för att jag tycker att de kanske ska engagera sig lite. När de ändå skickar något kan de väl skriva lite mer. Mm. Och vilka liksom krav har du egentligen? Du säger att man ska arbeta bland annat, men när du har sållat bort dem där, var det något annat som var väldigt så tydligt? Att det här... Ja, men det har varit väldigt många 45 plus som har skickat och jag är 30, jag tycker 15 år är lite mycket. Annars är 45-åring jag vet. Ja, men det finns... Det är inget fel med att vara 45, vill jag bara påbygga. Ja. Nej, men jag förstår vad du menar. I en relation känner jag att det är lite för mycket.
Men vad ska man tänka på när det just det med kontaktannonser och så? Vad tycker du om hennes idé? Jag tycker ju att det är störtskönt. Det där är så osvenskt som det bara kan bli. Vi är ju superrädda för vad folk ska tycka och tänka om oss. Det känns inte riktigt som att du faller in i den gruppen. Sen så problemet med det här är väl att hon får en så bred genomslagskraft och sitter i media. Så att hon får ju enormt spridda svar och kanske inte vara så här jättetydlig i annonsen. Nej. Men jag tror att hon får lite hjälp nu med matchmakingen så tror jag att det går bättre. Men vad ska man tänka på då om man är singel och verkligen vill träffa någon och ge sig ut? Alltså det är inte jättelätt. Nej, det är inte det, och det är väldigt mycket rädslor som ligger bakom. De som jag jobbar med, de försöker vi hitta vilka rädslor har jag, vilka mönster har jag, vilken typ av anknytningsmönster har jag. Det finns ju olika typer av otrygga anknytningsmönster som har ungefär likvärdiga mönster i hur man beter sig. Och hitta vad är mitt individuella mönster och hur ska jag göra för att bryta det. För någonting, om man har varit singel många år, då är det någonting som inte riktigt funkar. Och det handlar inte alltid om att man inte har träffat rätt. Utan det kanske man måste börja lite med sig själv först. Mm. Men just det, kan det vara så att man också vill ha den här att det ska den stora kärleken och det ska kännas på ett visst sätt, och så har man sån otrolig förväntan på det. Har du lite åt det hållet, eller? Nej, det vet jag inte. Jag tror ju på kärlek vid första ögonkastet, men jag vet ju att det inte alltid är så. Det kan ju växa fram med tiden. Nej, så det tror jag inte. Vad tror du om den saken? Jag tror att väldigt många är ute efter instant passion. Det ska finnas attraktion, det ska finnas glöd, och sen glömmer man bort resten. Och så är man inte riktigt villig att ge andra en andra eller tredje chans. Mm. Och det är ju väldigt, forskningen visar att om man har lärt känna någon ett tag innan, då är det lite lättare att relationen håller än att man bara bygger det på passion och attraktion. Så att jag har gett lite råd här i Green Room till Matilda att hon ska ge folk lite fler chanser och kanske börja gå emot sina egna mönster. Mm. Vad är dina mönster då som du ska gå emot enligt Jacqueline? Nej, men jag har väl lätt att bara stanna vid vänskapsdelen. Att jag hamnar i friendzone med killarna. Och sen att jag kanske ska ge det en chans till. Många kan ju vara rädda för att bli sårade redan innan de har blivit kära. Det känner jag inte. Nej. Det är ju en risk man får ta när man ger sig in i leken. Mm. Så får man leken tala. Men vad säger du till dem som känner just den här att rädslan för att bli sårad? Man vågar knappt, men man längtar ändå efter kärleken. Jag tänker att det är ganska bra att reda ut de här rädslorna och gå och prata med någon. Vilka typer av rädslor har jag? Vad är det som kommer hända när jag blir avvisad? För vi har väldigt många olika scenarier som ofta är ganska katastrofierade. Och hitta det. Hur kommer det att vara? Vad är det värsta som kan hända? Har man sedan tidigare erfarenhet av att ha blivit avvisad så är man såklart betydligt mycket räddare. Och det kan gå tillbaka långt till barndomen. Mm. Så jag tror att det är ganska bra att hitta någon som man kan prata med det här om. Men sen är det så här, man kan alltid bli avvisad. Det är nästan det. Men jag är helt övertygad om att Matilda snart kommer att få träffa någon. Och vad ska hon tänka då på vid första dejten? Första dejten, ingen fika, ingen drinkdejt, ingen middag. Aktivera dig, gå ut och ta en promenad. Vill du ta en kaffe så ta med den, take away. Mm. Åk go-kart, klättra en klättervägg, gå på museum. Aktivera dig lite, det är så vi skapar känslor och kemi. Inte sitta så här. Det här är det värsta scenariot. Mm. Men det är många som lever själv och man tänker då, är det så att vi alltid, eller de flesta mår bättre av att leva i en relation? Eller är det så att man kan må bra även i sig själv och leva själv? Ja, det där är jätteindividuellt. Men om man kollar på forskningen så finns det statistik som visar att om vi har bra relationer så mår vi bättre både psykiskt och fysiskt. Så vi är ju flockdjur och vi gillar att leva i par rent generellt. Och då är det där vi mår bäst. Mm. Sen så har andra val och det kanske passar dem också. Men det är, som vad sagt, tror du? Relation längtar du efter det? Ja, men det gör jag ju. Det är därför jag sitter här. Mm. Men jag trivs ändå ganska bra själv. Men det är en ganska bra förutsättning att trivas själv innan man går in i en relation. Att vara i sig själv. Problemet är att om man har trivs lite för länge med att vara själv så har man lagt på sig både en mur och lite saker runt omkring som man inte riktigt vill rucka på. Ja, men då är det bra att du är på hugget nu då. Ja. Och vi kommer ju att följa upp dig om ni är nyfikna på vad som kommer att hända. Mm. Så kommer våra Jeanette och Anna som du träffade kommer ju då hjälpa dig och hoppas på att vi kan hitta en dejt till dig. Så det följer vi upp såklart här i Vardagspuls. Yes. Och Jacqueline, du kommer att sätta dig vid vår chatt på Facebook och chatta med er om ni har några frågor där hemma till Jacqueline vad det gäller det här med dating och kärleken. Tack så länge, så ska ni också sen äta med oss lite senare i programmet.